Svasse Bergqvist. Har ni hört det namnet förut? Ja, eftersom ni tittar på detta virtuella föredrag från Arkivcentrum Syd så har ni ju i sin vis sett namnet någonstans i annonseringen för det. Men bortsett från detta så misstänker jag att det för många av er är ett i stort sett obekant namn. Faktum är att Svasse Bergqvist redan vid sin död 1959 i stor utsträckning beskrevs som någon som hade varit på sin tid känd, men som sedan hade hunnit glömmas bort av en yngre generation. Och sedan dess har dammet bara lagt sig allt tyngre över hans minne. Själv är jag ett undantag från den regeln. Jag har intresserat mig för och forskat kring Svasse Bergqvist ganska intensivt de senaste åren. Allt sedan jag plötsligt insåg att han en gång i tiden hade varit student vid Lunds universitet. Den institution där jag själv är verksam vid myndighetens arkiv. I det här föredraget ska jag försöka ge er lite kött på benen rörande vem Svasse var och vad han gjorde i livet. Och samtidigt ska jag försöka ge er lite exempel på olika typer av källor som kan vara användbara om man vill försöka pussla ihop ett svunnet levnadsöde. Men låt mig först få ge en bild av vilket stort och känt namn Svasse Bergqvist trots allt var en gång i tiden. Detta genom att citera ett par kupletter som vid tiden framfördes av två betydligt mer ihågkomna revy- och nöjeskungar än Svasse. Den första Ernst Rolf, som i sin kuplett Inte gör det mig något, sjöng så här. När Svasse Bergqvist gör revy så skrivs den i regel i kongens by, stundom i Berlin och i Paris. Det är därför som den står så högt i pris. Och till detta kan vi lägga en annan vers av ingen mindre än Karl Gerhard som sjöng så här i kupletten Desto vackrare blir jag. Du har så många fula herrar. Häromdagen sa jag till hennes chef. Och då svarar lilla Frasse, jag har Niska, Löv och Svasse. Och ju fulare Kalle Hagman är, desto vackrare blir jag. Med andra ord, i 1920-talets nöjessverige så var Svasse Bergqvist inte bara en branschkonkurrent som storheter som Rolf och Gerhard tyckte att det kunde vara värt att häckla emellanåt. Han var också ett namn som det var så självklart att publiken kände till att man kunde slänga in det även ibland med bara förnamnet. Något liknande kan man utläsa av den här teckningen ur Dagens Nyheter 1923. Den visar vilket ledande namn Svasse Bergqvist vid den tiden var i det Stockholm som roade sig åren mellan de båda världskrigen. Mellan 1916 och 1936 så skrev Svasse Bergqvist, ensam eller i sällskap, runt 50 revyer och andra scenföreställningar för olika teatrar. Och många av dem var stora publiksuccéer. Det kunde inte sällan hända att flera stycken av Svasses penna gick samtidigt på olika teatrar. Så skedde till exempel 1927 när både farsen Revyprimadonnan och revyn Från mun till mun spelades för fulla hus. Alltihopa lagom till firandet av den framgångsrike upphovsmannens egen 40-årsdag. Men vem var då denne man som var så produktiv då men så är bortglömd idag? Ja, låt oss börja våra efterforskningar där varje sann släktforskare börjar. Nämligen i kyrkböckerna. Här har vi födelse- och dopboken för Lunds domkyrkoförsamling år 1887. Ett stycke ner på uppslaget finner vi ett gossebarn, fött den 28 april och döpt den 18 maj. Hans namn är Jakob Wilhelm Konstantin. Smeknamnet Svasse skulle han komma att använda först senare i livet. Och han är son till konsistorieamanuensen och seminarieadjunkten Bengt Bergqvist och dennes hustru Konstans. Född Flensburg. Det senare är för övrigt ett efternamn som förekommer flitigt bland dopvittnena ute i högerkolumnen. Ur dessa korta noteringar finner vi åtskilligt som kan användas för att gå vidare och få oss en rätt bra uppfattning av den unge blivande mannen Svasses familjebakgrund. Svasses far, Bengt Jakobsson Bergqvist, alltså en man som var verksam både inom utbildningsväsendet, den tiden som lärare vid seminariet i Lund, och inom kyrkan, såsom notarie vid domkapitlets konsistorium.
Och i bägge de här avseendena så följde han i stor utsträckning en släkttradition. Hans far, vilken liksom den nyfödde gossen, också hade hetat Jakob Bergqvist. Han hade studerat och disputerat vid Lunds universitet och senare blivit kyrkoherde i Bosarp och Västra Strö. Backar man ytterligare generation så hittar vi den äldre Jakob Bergqvists far som hette Bengt Bergqvist, han också. Han hade i en högre grad kombinerat det akademiska och det teologiska. Bland annat hade han varit såväl kyrkoherde i Hällestad som professor i exegetik vid Lunds universitet. Och det var förstås efter farfar Jakob som den unge Jakob Wilhelm Konstantin hade fått sitt tilltalsnamn. Det som han i borgerliga sammanhang använde när han inte kallade sig Svasse. Men varifrån kom då de båda andra förnamnen, Konstantin och Wilhelm? Ja, Konstantin var den manliga formen av moderns namn, Konstans. Konstans Flensburg. Och Wilhelm, det var efter hennes far, Svasses morfar, Wilhelm Flensburg, som var ingen mindre än den dåvarande biskopen i Lund. Med andra ord, den unge Jakob började sitt liv med en till synes ytterst solid familjebakgrund. Problem och skandaler saknades dock inte om man började skrapa lite på ytan. Såväl farfar som farfars far Bergqvist hade både haft stora problem med att hantera sin ekonomi och farfadern hade faktiskt till och med gått i personlig konkurs. Den verkliga skandalen var det dock faktiskt Svasses egna föräldrar som skulle stå för. I juni 1889, ett år bara efter att biskop Flensburg hade avlidit, så skildes de. Av skilsmässohandlingarna framgår att det var Konstans som rymde från sin make och tog sin tillflykt till en av sina bröder, vilket kanske inte ger ett så gott betyg om maken. Men bortsett från den uppgift som går att hitta i de då formella arkivhandlingarna kring skilsmässan så vet vi väldigt lite om denna händelse, trots att det måste ha utgjort en societetsskandal av enorma mått i det dåtida Lund. Biskopsdöttrar skilde sig inte särskilt ofta på den här tiden. Men såväl samtida dagspress som memoarlitteratur är i det närmaste bedövande tysta kring händelsen, vilket på sitt sätt indirekt talar om vilken stor skandal det var. Här om året blev jag, som ni kan tänka er, en smula exalterad när jag upptäckte att det fanns ett personarkiv efter pappa Bengt Bergqvist. Och att det dessutom förvarades på universitetsbiblioteket här i Lund inom räckhåll. Och inte minst att det innehöll ett opublicerat memoarmanus. Tänk, skulle jag nu äntligen få veta lite mer om de Bergqvistska familjehemligheterna. Men, ack nej. Memoarmanuset är förvisso både omfattande och intresset, det är intressant både ur ett lunda och ur ett utbildningshistoriskt perspektiv. Men någon information om de mer privata sidorna av författarens liv, det får man inte. Tvärtom så skriver Bengt Bergqvist uttryckligen i sitt förord att han är, citat, helt har sett bort från mitt intima liv, sådant detta tagit gestalt för mig som make och fader. Och när man tänker efter är detta kanske under omständigheterna inte så väldigt förvånande. Det är kanske inte heller förvånande att Bengt Bergqvist ganska snart efter skilsmässan valde att ta med sig sin son och lämna Lund. Lyckligtvis för honom så hade vid tiden tjänsten som rektor för läroverket i Kristianstad blivit ledig och Bengt Bergqvist sökte och fick denna tjänst. Och unge Jakob, ja, han blev på köpet elev i den skola där hans far var rektor. En rektor som, och det kan man utläsa av olika minnesbilder som gamla Kristianstad-elever har publicerat senare i livet, var nog så pedagogiskt framstående och också rätt mycket av en reformator som skolledare, men som också var en man som inte tvekade att ta till rottingen mot elever som hade misskött sig. Om sonen Jakob också hörde till dem som fick smaka riset, eller om hans skoltid i stort, vet vi tyvärr, återigen väldigt lite. Det är dock känt att han hörde till de elever som var aktiva i skolans gamla ärevördiga litterära förening Ateneum. Dess eventuella arkiv är något som jag ännu inte har hunnit titta närmare på och hunnit utröna om där finns några intressanta uppgifter om Svasse, kanske tidigare litterära alster. Men av senare tidningsartiklar framgår att han ska ha varit aktiv här i och att han till och med ska ha prisbelönts internt i sällskapet
för en pjäs han hade skrivit. Och det är i så fall det första kända alstret för, skrivet för scenen av Svasse Bergqvist. I maj 1904 så tog Svasse studenten och hans betyg, som det finns en kopia av i universitetsarkivet som ni ser här. Det är mycket vackert. Det är så vackert att man nästan börjar misstänka att det kan ha någonting att göra med faderns ställning på skolan. Att en viss betygsinflation kanske skedde till följd av detta. Den sommar då Svasse Bergqvist hade erövrat den vita mössan, som han syns med här, tillsammans med fadern och en lärarkollega till denne, var den sista för både far och son i Kristianstad. Fadern hade fått en ny tjänst i Stockholm till hösten och skulle inom kort göra en lysande karriär inom det högre svenska utbildningsväsendet och bli både den första generaldirektören för skolöverstyrelsen och under ett par perioder ecklesiastikminister i ett par svenska regeringar. För Svasse däremot så innebar hösten 1904 att han återvände till födelsestaden Lund för att bli student. Det här fotografiet av Svasse är troligen från hans studenttid eller väldigt kort efteråt och finns i porträttfotosamlingen på Akademiska föreningens arkiv i Lund. Men det är lustigt nog ett av de få spåren man hittar efter honom i de samlingarna som finns där. Man hade ju annars kunnat tänka sig att en ung man som inom några ganska få år skulle göra sig känd i nöjesbranschen och som en produktiv revyförfattare och sketchmakare skulle ha passat på att kasta sig in i studentlivets möjligheter att engagera sig i spex, karnevaler och liknande. Men jag har dammsugit de handlingar som finns i AFs arkiv rörande sånt och det finns inga som helst spår av att Svasse Bergqvist som student engagerade sig i sådant, annat än möjligen som åskådare. Och på tal om att åskåda, det finns någonting vi kan däremot ha en uppgift om att Svasse ägnade sig åt under sin studenttid. Det är en tidningsartikel från när han kort efter att han hade slagit igenom, så det framgick att han var en ivrig biobesökare och varit så även under studenttiden. Och då var det ju synnerligen lämpligt att Svasses studentbostad under den senare delen av hans studieperiod var det här huset på Stora Södergatan 13 som också råkade inrymma en av Lunds allra första biografer, Lunds biografteater, och senare bytte namn till Palladium och fanns där under många år. I övrigt så vet vi förstås vad Svasse studerade. Han läste juridik. Och tack vare det här lilla tidningskåseriet som han så senare skrev i livet, så vet vi att han bland annat var studiekamrat med den berömde överliggaren Sam Ask. Till skillnad från Sam Ask så blev Svasse så småningom faktiskt klar med sina studier ganska snart. I september 1909 avlade han en juris kandidatexamen. Och här får man väl säga att till skillnad från i studentbetyget finns det inget intryck av att någon av lärarna har betygsatt för att tillfredsställa Svasses far. Det är ganska släta betyg. Men de räckte för att Svasse skulle kunna ta sig till Stockholm, även han, och påbörja en karriär som ämbetsman. Han hade ett par kortare tjänster i olika verk innan han från och med 1911 hamnade inom fångvården. Framförallt i fångvårdsstyrelsen men också med tjänstgöring i vissa enskilda fängelser. Och från denna del av Svasses liv så finns det faktiskt en möjlighet att se honom i rörliga bilder. De här två stillbilderna är hämtade ur en journalfilm från 1921 där man kan se Svasse i full uniform framför sin dåvarande arbetsplats, Östermalmsfängelset. Och det finns naturligtvis åtskilliga arkivhandlingar rörande Svasse och hans tjänstgöring i fångvårdens olika arkiv. Det här är någonting jag inte själv har behövt forska om, för det har faktiskt en annan Svasseforskare och entusiast gjort, Gunnar Warren. En herre som själv har ett yrkesförflutet inom kriminalvården och därför känner den här typen av arkiv väl. Och som häromåret också gav ut en liten bok på eget förlag om Svasse. Där kan man bland annat läsa om precis hur många dagar som Svasse tog ut semester eller andra former av tjänstledighet från sitt grundläggande yrke inom fångvården. Och det är bara att konstatera att med åren blev det åtskilliga dagar. För det var nu som Svasses egentliga karriär inom scen- och nöjesvärlden började på allvar. Och det tog sin tid
från fornordsarbetet. Det var 1916 som notarien Bergqvist slog igenom som citat "hartnär oöverträfflig konferencier" för en kabaré som heter Röda Tuppen. Kabaré var vid tiden oerhört populär form av underhållning, och från Röda Tuppen avancerade Sasse tämligen snabbt till huvudstadens allra populäraste institution inom denna genre, kabaré Läderlappen på Hotell Gillet. Här agerade Sasse inte bara konferencier utan blev även en del av kabaréns konstnärliga ledning, ihop med bland annat lutsångaren Gunnar Boman. Och denne Boman, han har lyckligtvis, till skillnad från Sasse själv, efterlämnat ett fylligt personarkiv med inte bara trycksaker och pressklipp från sitt artistliv, utan även ett maskinskrivet manus, troligen underlag för ett radioföredrag eller liknande, där han berättar minnen om sin karriär, inklusive här om samarbetet med Sasse. Det här materialet finns på Göteborgs universitetsbibliotek, och där hittar man också den kände nöjeshistorikern Uno Myggan Erikssons mycket omfattande allmänt nöjeshistoriska arkiv, där jag också kunde hitta en hel del Sasse-relaterat material. Parallellt med sitt engagemang inom kabarén så debuterade Sasse redan hösten 1916 med en egenförfattad helaftonsföreställning, farsrevyn Ack Elvira på Södra Teatern. Den gick 127 gånger och återuppsattes flera gånger de närmaste åren. Publikt sett var det alltså en stor succé. Men kritikerna var i regel betydligt mer ljumma, med undantag för just den här artikeln i Dagens Nyheter som vi ser här. Det finns inte utrymme att inom det här föredraget gå igenom alla Sasses olika pjäser och revyer och hur de mottogs. Men vi kan väl helt enkelt konstatera att i stort så följde reaktionerna i rätt stor utsträckning i debutverket. Publiken, den kom och den applåderade mangrant, men kritikerna skakade nog så ofta på huvudet. Som till exempel här i en recension av signaturen Finn i Svenska Dagbladet 1920, som ställer sig frågan: är det herr Bergqvist som driver med publiken eller publiken som driver med herr Bergqvist? Det ska sägas att det fanns de som tyckte att recensenterna ibland var väl hårda mot Sasses uppsättningar. En av dem var ingen mindre än en dåtida jättekändis, den fruktade litteraturkritiken och akademiledamoten professor Fredrik Böök. Gick 1930 officiellt ut i pressen och kritiserade den njugga kritik som Sasses nyliga revy på Vasateatern hade fått och menade att den förtjänade ett betydligt bättre betyg. Man blir här lite nyfiken på om försvaret från just Böks sida för en revy kan ha något att göra med det faktum att Böök och Sasse en gång i tiden faktiskt hade varit skolkamrater vid läroverket i Kristianstad och båda två aktiva i föreningen Ateneum där, även om det var en viss åldersskillnad mellan dem. Teater är ju en flyktig konstart som tyvärr lämnar lite åt eftervärlden. Utöver recensioner och annan pressbevakning så finns det dock en annan del typ av källmaterial som man kan använda för att få en närmare bild av Sasses revyer. Och dit hör inte minst revyernas egna programblad. Här till exempel programmet från revyn Från mun till mun 1927. Här finner vi utöver en bild på Sasse och två av hans mesta samarbetspartners, nämligen teaterdirektören Björn Hodell och kuplettförfattaren Carl Evert, också han från Lund ursprungligen faktiskt. Men vi bjuds också en liten inblick i hur en revy kommer till. Och läser man denna text som sträcker sig över några sidor får man svaret att det gör den genom att upphovsmännen först åker till Köpenhamn, till Berlin och till Paris och tittar på en massa föreställningar där för att låta sig inspireras. Bara för att sen när de väl kommer hem konstatera att allt man har snappat upp där ute i världen är oanvändbart för en svensk publik, och så får man gå tillbaka till ritbordet. Att Sasse verkligen gjorde studieresor till Paris, det kan vi se inte bara på det här fotot av herrarna vid Moulin Rouge, utan också på att han sedermera publicerade resebrev med beskrivningar från franska revyer i en obskur liten branschtidning för nöjesfolk som heter Gnistan. Här framgår det bland annat att han, Sasse, var måttligt road av den mycket berömde clownen Grock som han hade sett i Paris. Tyvärr har jag inte lyckats finna fler nummer av denna tidning, som är uppenbarligen en sådan raritet att man inte ens hittar den i härvarande universitetsbiblioteks vanliga katalog.
Man kan också lägga till att det möjligen var lite djärvt av Svasse att skylta med att han åkte utomlands och lät sig inspireras. Redan 1918 hade han nämligen öppet kritiserats i pressen av en dansk revymakare för att rent av ha snott nummer från denne. Vilket ledde till en liten pressdebatt. Kanske var programbladet ett sätt att på förhand avväpna sådan kritik. Ett annat sätt på vilket eftervärlden kan få avnjuta fragment åtminstone av Svasses sceniska produktion är i form av skivinspelningar. Här finns det en hel del bevarat i form både av kupletter som Svasse skrev texten till, men också sketcher som han har författat och i vissa fall faktiskt med honom själv medverkande, som de två exemplen som ni ser här. På båda dessa skivor medverkar också Tor Modén, som ni ser på bilden i mitten. Och det får man säga kanske är tur, för att Svasse själv är hörbarligen inte samma humoristiska naturbegåvning som Modén är på de här inspelningarna. Tor Modén var bara ett av många väldigt kända och fortfarande ihågkomna och populära namn som under den här perioden arbetade längre eller kortare perioden ihop med Svasse. Och generellt ska Svasse ha haft en god näsa för att hitta och upptäcka och föra fram inte bara etablerade utan även nya talanger. Här är tre exempel som kan nämnas. En dansk före detta boxare vid namn Carl Pedersen. Han hade vid den här tiden tagit upp en ny karriär som dansör under namnet Carl Brisson, eller möjligen Brisson. Men Svasse, han insåg att Brisson hade talang för mycket mer än att bara dansa. Klädde honom i frack och hög hatt och gjorde honom till kuplettsångare och revycharmör och till centralpunkten i några av sina revyer. Och det här blev en omedelbar publiksuccé, inte minst bland den kvinnliga delen av publiken. Och för Brissons del så blev det här början på en kometkarriär som i slutändan skulle föra honom hela vägen till Hollywood. En ung pianist vid namn Stig Hansson, han fick sitt första stora genombrott som schlagermakare med en kuplett som han skrev till Svasse 1924. Det är den dagliga dosisen som gör det. Eftervärlden känner efter det Stig Hansson under hans mer kända kuplett Kyl Sylväng. Och en rödhårig skönhet med djup altröst hade vid den här tiden i och för sig redan gjort ett par mindre inhopp i andra revyer. Men det var Svasse Bergqvist som i den tidigare nämnda revyn på Vasateatern 1930 lyfte fram och verkligen gjorde en äkta stor revyprimadonna av Sara Leander. Och det var också Svasse som skrev texten till Demonen, den första sång som Sara Leander någonsin sjöng i en film. Tack vare detta hade man ju kunnat tänka sig att det skulle gå att hitta en hel del information om Svasse i memoarer av och biografier och böcker om de här olika stjärnorna som han samarbetade med. Men bläddrar man i dem så är utfallet tyvärr ofta magert. Svasse är märkligt styrmodligt behandlad i många av de här verken. Sara Leander till exempel, hon skriver mycket tacksamt om den här revyn där hon fick sitt stora genombrott. Men hon nämner inte en enda gång Svasse Bergqvist vid namn. Till undantagen hörde nämnde Carl Brisson. Han skriver i sin bok Utan smink inte mycket, men väldigt uppskattande och tacksamt om Svasse, som han säger, förstod sig på att skriva visor som passade för mig. En annan som också har en del gott att säga om Svasse i sina memoarer är den nämnde teaterdirektören Björn Hodell i sin bok Tack för sist, gamle skämtare. Men med tanke på hur många år och hur många revyer herrarna samarbetade om kan man ändå tycka att det står ganska lite om Svasse i den boken också. Av alla memoarböcker jag hittills funnit och läst som på något sätt berör Svasse så är den som tar upp mest om honom och har mest gott att säga om honom är den här. Brokiga förflutna av Johnny Bode. En legendomsusad och numera kultförklarad schlagersångare, operettkompositör, småtjuv, bedragare, mytoman och sinnessjukförklarad nazikollaboratör med mera. Kort sagt, det här är kanske inte världens mest pålitliga bok. Men jag vill ändå tro att den ger en rätt ärlig bild av vad som hände sommaren 1936 när de båda nöjesprofilerna Johnny Bode och Svasse Bergqvist möttes på Långholmen. Den förstnämnde då som intagen och den andra som assisterande fängelsedirektör.
Enligt Bode så ska han och Svasse ibland ha suttit i fängelsets kyrksal och komponerat sånger ihop. Och oavsett om det är sant eller inte så kan man konstatera att åren närmast efter den här historien så kom det ut ett stort antal skivor med olika schlagerkompositioner signerade av duon Bode och Bergqvist. Det här låtskrivarsamarbetet mellan de båda herrarna fortsatte från och till också i åtminstone 10 år och resulterade så småningom på 1940-talet i något i sammanhanget så udda, får man väl säga, som att de båda herrarna skrev andliga sånger åt den populära väckelsesångerskan Lapplisa. Vid den här tiden hade den sortens små extraintäkter som det innebar att skriva sånger till skiv- och filmbranschen nog blivit ganska välkomna extraintäkter för Svasse. Han hade då nämligen lämnat både revykarriären och sin tjänst inom fångvården och hankade sig fram på att driva en liten juridisk byrå. Under tiden så hade Svasses far, generaldirektören Bergqvist, han hade gått och blivit både hedersdoktor i Uppsala, jubeldoktor i Lund och överhuvud för Svenska Odd Fellow-orden och var med andra ord en högt uppburen samhällets stöttepelare. Och till skillnad från sin far och farfar inte heller ekonomiskt oaktsam. När han avled 1936 hade man ju därför kunnat tänka sig att Svasse skulle haft ett hyggligt arv att dryga ut sin tillvaro med. Men letar man fram bouppteckningen och testamentet ur arkiven så finner man att så var inte fallet. Här i så testamenterar pappa Bergqvist merparten av sin kvarlåtenskap till Odd Fellow, medan endast en mindre andel skulle gå till sonen för att utbetalas i små portioner. I sitt testamente så motiverar Bengt Bergqvist sin njugghet mot sonen med dennes ekonomiska oaktsamhet. Man kan säkert tänka sig att det finns ytterligare skäl. Ett var att fadern uppenbarligen aldrig var särskilt trakterad av sonens revymakerier med dess slappa skämt, som han en gång uttryckte det. Men ett annat kan ha varit sonens val av livspartner. På pappret så förblev Svasse Bergqvist visserligen ungkarl till sin död, men i folkbokföringen så kan man se att han under merparten av sitt vuxna liv bodde ihop med en annan man, dansören Kai Reiners, som också medverkade i nästan alla Svasses scenproduktioner och vars dansnummer, ironiskt nog, nästan alltid fick bättre kritik än vad Svasses sketcher fick. De sista åren av sitt liv så hade Svasse Bergqvist uppenbarligen mycket knapert. I Evert Taubes arkiv, som också det finns på Göteborgs universitetsbibliotek, finns det några få brev av Svasses hand bevarade. Det är vädjande till Taube att skicka lite ersättning för en av dennes melodier som Svasse en gång på 1910-talet hade köpt rättigheterna till, men där Taube senare hade sålt samma melodi vidare till någon annan. Tyvärr så finns det inget som tyder på att Taube besvarade brevet eller skickade några pengar. Ett annat bakslag drabbade Svasse vid denna tid, och det var när han anhöll om att få en bostad på Höstsol, ett ideellt äldreboende ägnat speciellt för gamla skådespelare och annat teaterfolk. Svasse hade själv en gång i tiden donerat en hel dagskassa från en av sina revyer till finansieringen av Höstsol och hade ju då en lång karriär inom revybranschen. Men nu så ansåg styrelsen för Höstsol inte att hans koppling till teatervärlden kunde anses tillräckligt stark för att motivera att han skulle få rum på hemmet. Svasse Bergqvist avled den 21 december 1959. Tidningarnas minnesrunor var korta och i boet så fanns det inte pengar nog för en sten till gravplatsen på Skogskyrkogården i Stockholm. Den som håller detta föredrag var dock där faktiskt härom året och prydde den omärkta graven tillfälligt i alla fall med en röd pelargonia. Detta som en hommage till en av Svasses slagertexter, Den röda pelargonien. Tack för att ni lyssnade och ägnade en liten stund av ert liv för att lära er någonting om en bortglömd revykung.